inte så bra för att han har ju fått en rival, Mats Odell. Rival och rival. Alltså, om jobbet menar jag. Om... Ja, jo, jag förstod vad du förstod menade. Det. Ja, du är kvick. Ja. Och vi har, det har kommit till vår kännedom, det har lite försvunnit också, att han är på turné i Sverige. Och vi har kommit över några ganska unika bilder. Jag tänkte vi skulle kika lite på det. Roligt. Ja, det är... Det var fullständigt kaos när limousinen... Mats Odell väljer att ställa upp för riksdagsledamoten Mats Odell som... Man kan jämföra med Beatles-hysterin faktiskt. Mats Odell, Mats Odell, Mats Odell. Mats Odell. Spårlöst förbi. Ja, men det är inte länge till, Karin. Inte nej, länge till. Nej.